Med tanke på att fotboll är väldigt mycket psykologi, så får man, på min tid när jag lirade, så tyckte jag det var ganska gött att sjunga på ramsor som motståndarna kunde sjunga och känna igen det. Så att sen tycker inte jag att mina spelare ska behöva gå runt och sjunga på deras ramsor. Men det är en fantastisk fotbollsmatch. Det är klart, de sjunger ju fram sina spelare. Men lite strategi finns ju, vi ska kunna vända det till våran fördel på något sätt utan att säga för mycket. Nu på söndag 17.00 så kommer det med största sannolikhet vara mängder av människor här bakom för att se Hammarby BK Häcken i en ren seriefinal som med stor sannolikhet kommer att avgöra OBOS Damallsvenskan 2023. Tele2 Arena i södra Stockholm är skådeplatsen och det kommer ju bli en match som jag i alla fall absolut inte kommer missa. I dagens avsnitt börjar vi däremot med att ta lite fokus på just serieledande BK Häcken. För det är ändå deras SM-guld att förlora. BK Häcken leder OBOS Damallsvenskan, Munken. De har gjort det mer eller mindre hela året. De släppte inte in mål i 2 månaders tid. Men kudden försvann med tränarbytet. Ja, det gick fort. Och det räcker med att de slutade göra mål. Eller slutade producera. Eller fick inte bollen i nät. Och då plötsligt så var det game on. Och nu är det ju faktiskt så att de är jagade. Utstickande spelare. Jag tycker det är många, men det som är mest intressant tycker jag, det är ytterbackarnas roller. Och Nivik och Sandberg har spelat, men sen det går att gå förbi Bergman Lundin. Och det jag gillar med Häcken ändå, att man hittar henne i Uppsala och gör henne så mycket bättre. Sen har ju jag i alla forum jag är med i tjatat om Elin Rubensson i 10 år. Men nu när hon blev skadad känner man, hur ska det gå nu? Och då är Kumark frisk. Så de har ju en besättning som jag tycker är gjord för att hantera motgång också. Och det har de ju faktiskt gjort och är ändå 3 poäng före inför den här matchen nu på Tele2. Det känns ju lite grann så här, om man ska summera er säsong om 2 veckor så kan det vara en kanonsäsong med Champions League-gruppspel, cupfinalen då och ett SM-guld. Men det kan också bara vara Champions League-gruppspel. Hur summerar du den? Det är väl klart att om man bara kollar till resultat så är det viktigt att vi liksom vinner serien och att vi gick vidare i Champions League och allt det. Men man får också kolla på utvecklingen av det och liksom ta med att vi är ett ganska ungt lag. Vi har haft lite skadeläge här. Tränarbyte. Utifrån det så tycker jag ändå att utvecklingen vi har gjort och sättet vi spelar fotboll på vi spelar Häckenfotboll, vi spelar rolig fotboll. Så att det beror på ifall man ser från resultat eller utvecklingsperspektivet. Absolut. Men kommer ni kunna sitta och säga att vi spelar ändå Häckenfotboll och kom 2? Det är väl klart att man kommer kunna sitta och säga det, men som fotbollsspelare så är man vill ju vinna, annars är det inte mycket värt i ens eget huvud alltid. Det blev ett tränarbyte mitt under säsongen. Robert Wilhelm lämnade för Tottenham. In kommer Mark Lind, som vi kom överens om att man skulle uttala det. Vad har det inneburit? Men vi har väl försökt att liksom skruva upp lite saker som vi gjorde lite sämre under våren. Som vi vill bli bättre på. Och det var ju komma till fler målchanser och göra fler mål. Började med 3 raka nollor framåt? Ja, det känns väl också ett skämt att sitta och säga det nu såklart. Men samtidigt så har vi väl tagit steg på andra plan också. Mm. Och försökt att ändra lite, justera lite saker. Och förhoppningsvis så kommer det ge resultat framåt, förhoppningsvis. Blir det en stress med ny tränare när det var inte så att ni var dåliga egentligen alltså i varje enskild match, men det kom inga poäng eller det kom färre poäng än vad ni trodde. Blir det en stress liksom? Nej, det skulle jag inte säga. Jag tyckte ändå i träning att vi tränade på rätt saker och hans sätt att spela och de principerna vi ville få fanns där. Sen var det ju bara att få in bollen i mål och det var väl en liten frustration i sig, men samtidigt så tränar vi på rätt grejer och är där vi ska vara, tycker jag.
Välkommen till Obos damallsvenskan kanske jag ska säga. Tack. Hur har första tiden varit för dig? Den har varit väldigt spännande. Mm. Alltså mycket nytt att lära. En ny liga. Jag har inte varit verksam i damfotbollen tidigare. Jag har fått lära mig nya spelare. Mm. Inte mina egna, de har jag bra koll på, men generellt andra lag. Så att mycket nytt och kul. Du behöver inte kanske djupdyka, men övergripande skillnaden mellan dig och så som Vilahamn spelade fotboll innan? Nej, alltså det är ju detaljer bara än så länge. Jag har medvetet när jag kliver in sagt att det kommer inte bli några stora förändringar. Dels för spelartruppens skull, men också för liksom serien och situationen vi befann oss i då. Det är aldrig optimalt att byta tränare mitt under säsong. Det kände jag personligen. Det kände Trollhättan när jag lämnade. Det känner Häcken. Men det är ju så. Ibland kan man inte rå för det. Ibland tvingas man till det. Oftast tvingas man till förändringen när det har gått sämre. Det är lite udda att göra förändringar när det går bättre. Så att det är inte optimalt såklart. Men jag försöker bibehålla mycket av de delar som har varit då. Och försöka implementera saker sakta men säkert då. Söndag 15 november 17.00 Tele 2 Arena. 20 000, kan vi tänka oss det? Ja, det är ju vad man hoppas på. Och 20 plus borde väl gå att ordna i Bayernland, tänker jag. Hur hanterar Häcken det? Det var inte så bra i cupfinalen. Nej, det var det inte. Och jag tror att de kommer att ha nytta av den matchen till helgen. Och att de då också faktiskt har lärt sig något. Och några av de äldre spelarna får visa vägen. Och jag säger, göra en trygg miljö för de unga. Men jag tror att cupfinalen och att de lärde sig något nere i Nederländerna i Champions League gör dem starkare in i den här matchen. Otroligt inspirerande uppgift och jag tycker att de har varit ganska bra i serien och faktiskt den... Ganska bra? Ja, de har haft ett gott flyt om man säger så. Tittar man sett hur matchbilderna har sett ut så tycker jag inte att de har fullständigt dominerat matchbilden. Men det är klart, de ligger ju bakom oss av en anledning och vi respekterar alla motstånd i serien och ja, vi åker ju dit för att försöka plocka SM-guld. Det måste vara en rätt kul morot att kunna lyfta det där inför kanske 20 000. Ja, det hoppas jag. Man får som sagt vara väldigt ödmjuk, men vid seger så har vi ju plockat SM-guldet och jag är helt övertygad att de kommer försöka stoppa de planerna och det är klart de har mycket publik i ryggen. Vilket jag ser som en väldigt rolig utmaning. Så att det är en toppmatch. Alltså vi har inte vunnit på lotto helt plötsligt står vi i en seriefinal. Utan vi har faktiskt utvecklats och gjort väldigt många bra saker på vägen. Och så gäller det att inte tappa fokus på den enskilda matchen här. Det är den vi fokuserar på, precis som vi har förberett oss för alla andra matcher hittills. Så jag tror att det är viktigt att hålla fast vid att inte svär iväg eller tro att det blir någon annorlunda typ av match, utan det är den stor matchen ska vi inte... Det kan man inte glömma bara. Alltså... Precis, men samtidigt så är det ju fotboll och fotboll har vi spelat väldigt många gånger och väldigt, väldigt bra många gånger. Det är en liten morot tror jag. Jag tror man blir mycket taggare, men det, liksom, det betyder lite mer. Och dels också för oss eftersom att vi har redan spelat en final mot dem där på Tele 2 och vann den. Så jag tror att vi har en fördel av det. Du tror inte de har lärt sig något? Och säkert, men jag tror att vi också har steppat upp och vill visa dem att det här är vår plan och vår arena där de är på en chans. Det är rätt ovant på damsidan att det är så pass mycket folk. Det känns som att Bayern i cupfinalen och även i andra matcher de har spelat på Tele 2 verkligen har fått momentumet med sig och publiken med sig. Vad kan man göra för att ta bort det ifrån Hammarby? Ja, alltså det är väl klart att de får med sig det när det är deras, mestadels deras publik. Liksom. Men det är bara att kolla på, ta exempel som Champions League-kvalet. Liksom. De har mycket folk. På något sätt får man väl individuellt vända det till att så här, jag går och låtsas som att de håller på oss. Liksom. Alltså de skriker ju och tjoar och tjimmar också. Man bara försöker vända det så att man inte blir avskräckt från det utan känner så här, okej, men vadå då?